David Elm, dagen efter matchen mot Kalmar, 1-1 resultat borta. Din analys av matchen? Det blir lite olika tycker jag. Första halvlek var väl inte någon höjda från vår sida. Jag tycker vi springer inte och vi är inte alls där vi ska vara och gör inte det vi ska heller. Så att, det var ingen bra halvlek. Men sen så är det lite bättre efter paus tycker jag. Så att, men det känns ju som att 1-1 var ganska rättvist. Vad var det som blev bättre i andra halvlek då? Ja, framförallt att vi började löpa lite och vinna lite dueller och skapa lite tryck på dem. Så att jag tycker den var okej. Vi vet sedan tidigare att Kalmar är svåra borta. Varför är det svårt att komma dit och möta Kalmar? Just för att de gör de sakerna som jag sa inte vi gjorde. Liksom kämpa hårt och de vill gå in i duellerna. Och de spelar ett enkelt spel och det är svårt att möta. Varför blir det så? Tror du att man inte taggar igång ordentligt och springer redan från början? Det vet jag faktiskt inte. Det är fotbollens gåta eller mysterium tänkte jag säga. Den som kommer på det, han får väl något pris någonstans tror jag. Men det blir bara så ibland och det är jättesvårt att väl ställa om när man har hamnat i det. Och vara passiv är inte bra i fotboll. Ditt inhopp, du är väldigt nära att göra mål där. Kan du berätta om målchansen? Ja, jag får en passning på bröstet som jag vände upp och det är alltså backlinjen i backa ifrån och det är ganska bra. Så jag får fritt skottläge och får en ganska bra träff men tyvärr så går den rakt på. Nu har ni inte haft matchgenomgången än här men nu är det snart match mot Djurgården här på måndag redan. Hur tänker du inför den matchen? Nu börjar det väl dra ihop sig lite som att man gärna vill vinna och jag hoppas att vi kan göra det på måndag. Hur känns din egen form nu? Nu har du gjort några inhopp och sådär. Alltså så är det väl alltid när man kommer tillbaka från skada så behöver man ju spela lite minuter här och där. Så att jag hoppas att det kan bli ett inhopp till. Så mycket. Tack. Trevligt.